Ja, här är vi igång. Vi står mitt i statyn här som invigdes igår. Pensas fantastiska verk med alla dessa bokstäver här runt omkring. House of Knowledge. En underbar pjäs faktiskt. Det var otroligt mycket folk här igår också. Och pompa och ståt som det ska vara. Med trumpetsaluter och tal som hölls här. Så att den här statyn, den kommer säkert att få en genklang ut i världen också. Ni ser, jag vet inte om du kan visa här lite grann, Göran, på de här bokstäverna. Att det är alltså bokstäver som man har helt enkelt svetsat ihop. Och så har man bildat den här figuren, en människa som han sa igår, konstnären. Han sa inte om det var en han eller hon, utan det var en människa. Och denna människa hade han nu då placerat i Borås för boråsarna. Och vi kan väl ta med Sjuhärad där också då. Så att det här är en fantastisk fin grej. Och här har vi informationschefen Marie Ingvarsson. Du var ju med på festen igår. Ja, du kommer direkt. Inte riktigt. Jag har varit på jobbet och vänt. Ja. Ja, vi ska gå ner här, Marie, och titta lite grann på vad som döljer sig. Ska vi ha Göran framför oss där då kanske, så får vi gå och prata här bakom. Ja. Det blir lite mäckigt här. Berätta något om festen igår. Ja, det började ju med en invigning av skulpturen då, House of Knowledge. Högtidligt som sig bör förstås. Med tal av både ordförande, fullmäktige och donatorerna. Och konstnären själv var här och överlämnade sin skulptur till boråsarna. Ja, jag tycker han höll ett väldigt fint tal, killen. Ja, det gjorde han verkligen, verkligen. Och han verkar faktiskt genuint glad över att han hade blivit placerad här i Borås. Ja, han gillar verkligen placeringen. Han tyckte det passade väldigt bra här i kunskapsnavet campus. Så att, ja, det blir bra. Ja, vi har ju både närhet till högskolan då naturligtvis. Men vi har också en hel del kommunala utbildningsdelar här. Vi har väl komvux även här? Ja, yrkeshögskolan. Almosgymnasiet har ju vissa delar av sina textila utbildningar här. Textilmuseet då, inte minst. Och det är ju det som händer idag. Det är ju därför det är sånt surr runt oss här och människor som springer omkring. För vi ska ju inviga Textile Fashion Center idag. Nu ska vi se om vi har någon som har en nyckel här så att vi kommer in också. Vi får hänga på här faktiskt. Så, vad bra. Här går vi in då i själva byggnaden. Vi ska se om vi har någon i receptionen här som vi kan ta och prata med. Det verkar vara lite tomt där just nu, men visst är det en fin reception de har. Och massor av blommor har de fått här redan. Med anledning av invigning. Här kommer Matilda som jobbar på Textile Fashion Center. Hon kan säkert berätta någonting om invigningen idag. Ska du ta och prata med henne? Ja. Matilda, vad händer idag? Det händer jättemycket saker. Klockan 12 så är det stor invigningsceremoni på framsidan av huset. Där Lars Wallin kommer vara med bland andra. Och också landshövdingen Lars Bäckström. Bohuslän Big Band spelar. Och vid 12.30 så öppnar huset. Och då är det modevisningar. Man kan shoppa. Det blir intervjuer, föreläsningar. Vi har en paneldebatt som ligger. Olika utställningar. Vi har en fotoutställning. Textildesignstudenterna ställer ut sin examenskollektion. Och så vidare och så vidare. Så det är mycket på gång. Det är fantastiskt. Och den här paneldebatten, vad ska den handla om? Den ska handla om startups och att starta, bygga och etablera ett varumärke. Så Jarno från Nelly.com, han leder paneldebatten. Och gästerna då, det är bland annat Anna Appelqvist från Gina Tricot. Sen så har vi några studenter från olika företag, mindre nystartade företag här i huset då.
Ja, vi har ju en idé om det här huset och att det ska bli en massa startups liksom, eller så, att det är nya företag som kommer att etablera sig via den här kanalen. Vi ska gå in i Fashion, vad heter, Gallery, heter det, va? Fashion Gallery ska vi gå in i så småningom här och titta. Så att, ja, vad spännande. Har du något mer att tillägga här innan vi lämnar dig? Ja, jag tycker ju att alla ska komma hit idag, för det kommer bli en jättehärlig dag. Och vi avslutar ju dessutom med en stor konsert på Innergården vid 20. Så kom hit. Ja, tusen tack för det. Tusen tack. Ska vi ta och testa? Jag ser att de har öppnat porten vid Textilmuseet. Ska vi ta en sväng däråt också, Göran? Så kan vi se vad som kan hända där. Här har vi trappan upp till andra våning och så vidare. Vi har ju en restaurang här också. Nej, nu stänger de där. Aj, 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 aj. Vi har Textilmuseet. Kan vi väl säga någonting om, Marie? Ja, vi kan väl försöka. Nu öppnar de dörren igen. Vi får se om vi kan ta oss in då lite snabbt innan den slår igen. Här har vi hantverkare som är på G. Och här har vi då, kan vi säga någonting om det här? Det är stora ytor och här är utställningar och grejer, Marie. Ja, jag är ju inte alls någon expert på det här och alla delar. Men Textilmuseet öppnar ju 12.30 idag, direkt efter invigningsceremonin utanför huset. Och det är inte hela museet, men flera delar öppnar ju. Och det kommer ju bli fantastiskt. Här ser vi ju en liten försmak av vad som komma skall. Men den stora begivenheten idag är ju Iris van Herpen, den textildesignkonstnär som ställer ut vars utställning vi öppnar, Textilmuseet öppnar ikväll klockan 18 om jag inte minns fel. Men det ser man ju på programmet. Den kommer vara fantastisk, den måste ni bara se. Vi kan väl gå fram här till den här lilla planschen på Iris van Herpen här. Och visa ett smakprov utav vad det är hon åstadkommer. Och den fortsätter här under hela sommaren. Ja, den pågår ju hela sommaren ända till slutet av september. Så det finns ju många tillfällen att se den naturligtvis. Men idag är det gratis. Idag är det gratis, ja. Absolut. Okej, okay, här finns ju fantastiskt fina. Jag ser fantastiska handdukar och grejer. Här är antagligen lite shopping också för den som så önskar. Det här borde ju vara en fin attraktion för boråsarna och alla andra turister som vi kommer att få hit i sommar också. Jag gillar den häftiga entrén också med de här händerna. Ni har dem i bild där. Ja. Ja, det blir ju ett textilmuseum med ett lite tuffare tilltal helt enkelt. Det tror jag eller det är deras mål också. Att det ska, de tuffar till sig. Det blir lite, jag har hört någonstans att de ska bli lite punkigare. Jag vet inte om det gäller fortfarande. Men det ser man lite här inne när man kommer in tycker jag. Eller håller du inte med om det? Ja, absolut. Jag tycker det är jättehäftigt. Jag älskar sånt här alltså. Och den här ruffiga miljön också med den här gamla textila eller byggnationen ligger kvar här. Ja, verkligen. Vi går vidare tror jag och så ska vi se om vi möjligtvis kan möta killen som ligger bakom det mesta här. Jag tror att vi kan ropa till oss Kjell Berggren här. Ja, där står han där borta. Jag får ropa på honom. Kjell, är du okej om du öppnar? Det här är killen som har nycklar till det mesta så att vi ska se om han kommer med här, Kjell. Vi går alltså in i Fashion Gallery. Och här var det då som Matilda hette hon, va? Matilda pratade om då de här startföretagen som har en möjlighet att etablera sig här då. Ja, precis. Ja, det är ju unga designers. Kanske en del av dem utbildade på Textilhögskolan. Som får en möjlighet att dra igång sin verksamhet här. Både att öppna butik då och möta sina kunder direkt och att utveckla sina produkter och se om de om det finns en marknad och jobba vidare mot då. Ja, här står våran nyckelman Kjell. Nu står du mitt i din dröm. Hur känns det? Det känns underbart och kommit så pass långt så vi kan få en invigning nu klockan 12 här.
Och då, eftersom vi kommer ifrån Borås stad, så måste du då berömma Borås stads tjänstemän. Ja, det är klart. Alla, ja, men samarbetet med Borås stad har varit fantastiskt. Det startade redan på detaljplanebiten där det gick hur bra som helst. Så det uppskattar jag. Och politiken har inte varit allt för svår mot dig, utan de har varit med på noten också. Ja, det jag har hela färgregistret med mig. Härligt att höra, Kjell. Jag tror vi har några entreprenörer här faktiskt, så att vi ska ta och smyga fram här och höra vad de håller på med nu. Hej, vi kommer ifrån lokal TV. Borås stad sänder varje fredag morgon här något som heter Fredagssoffan. Och nu är ni med i Fredagssoffan. Och ni är alltså etablerade här. Ni jobbar här. Ja. Två olika företag. Ja. Berätta, varför är du här? Jag är ju anställd på Marketplace. Marianne Hultman. Och det är ju vi som har då Fashion Gallery här nere. Och även arenan är ju våran, som vi kommer ha en hel del aktiviteter under dagen. Så det kommer bli väldigt spännande. Okej, jättekul. Här kommer en kille och smyger sig förbi här. Han vill inte vara med i bild. Men du är etablerad. Du har ett litet företag här då och hyr utav Marketplace. Jag äger ett företag som jag sitter här inne på Nikolaj. Och Nikolaj, de har hyrt in sig i en liten del här då. Och vad är syftet med att vara etablerad här? Jag jobbar med produktion. Själva företaget sitter ju i Stockholm. Så där finns design och marknadsföring. Men när det gäller produktion ska man sitta i Borås. För att? Allting annat finns här. När det gäller textil, agenter, underleverantörer. Så att det är mycket enklare att vara här nere. Ja, det är lysande. Det är precis så vi vill ha det. Borås ska vara centrum för all textil här i Sverige då. Och i norra Europa kan vi säga då. Du, företaget är i Stockholm säger du, och sen så är ni här nere då. Och har du möjlighet att utveckla produktion och produktionsmetoderna bättre här i Borås än vad du kan göra i Stockholm då, menar du? Ja, mycket bättre. Och då tar du del av Textilhögskolan och alla expertis som finns här i Borås. Du måste presentera dig också. Maria Ahlskär. Okej, Maria. Ja, jag tycker Marie, vi har fått med det mesta. Och vi har ju inte med oss vår lilla standard över fredagssoffan. Och jag sitter inte i någon soffa, Marie och jag. Men vi kan väl säga hej då ifrån Textile Fashion Center, ja, Marie? Det är ju så mycket som händer här som man glömmer lätt. Men vi började ju i en fantastisk skulptur. Men det är ju inte det enda som händer. Vi inviger eller öppnar ju 2014 års skulpturbiennal i eftermiddag. Klockan 4. Och det är ju flera verk utanför Textile Fashion Center, men också flera inne i huset. Jag har sett några av dem när jag har gått runt här på morgonen och de är fantastiska. Det måste man ta tillfället att komma hit och gärna gå en skulpturvandring, tror jag. För det ger nog lite extra dimension. Som sagt, det är så mycket som händer som man glömmer nästan. Ja. Nej, men det är inte bara textil, utan det hela skulpturtemat i Borås stad är ju värt att nämna också. Absolut. All right, vi säger tack och hej ifrån Textile Fashion Center.